Jag heter Evelina Silander och jobbar på Tillväxtverket med landsbygdsfrågor. Tillväxtverket arbetar för att stärka utvecklingen i Sveriges landsbygder. Med vägledning för livskraftiga landsbygder vill vi bidra med kunskap och inspiration till arbetet med att lyfta landsbygdsperspektiven i kommuner, regioner och myndigheter. Och nu ska vi fördjupa oss i hur vi kan arbeta konkret i vardagen för att skapa nytta i hela kommunen, länet eller landet. Det som vi kan läsa om i vägledningens kapitel 4. Och jag har med mig Claes Fritzson som är koordinator för landsbygdsarbetet på Tillväxtverket tillsammans med Linnea Engnor Byström och Camilla Larsson från Örnsköldsviks kommun som ska hjälpa oss att konkretisera och berätta mer. Claes, i metodstödet finns förutom den här vägledningen och ett antal lärande exempel också några verktyg. Hur är de tänkta att fungera? Ja, men de är tänkta att fungera som ett komplement till vägledningens mer övergripande och problematiserande fokus. De är också tänkta att fungera som ett komplement till mer övergripande verksamhetsstyrning som vi offentliga aktörer jobbar med normalt sett. Där vi får stöd av Sveriges kommuner och regioner eller ekonomistyrningsverket för att hantera vår verksamhet på ett bra sätt då. Och gemensamt för de här verktygen vi har tagit fram är att de är ganska konkreta, avgränsade. De sänker trösklarna och bidrar till att vi snabbt kan komma igång med det här arbetet. Kan du ge exempel på något konkret verktyg? Absolut, det kan jag göra. Vi har bland annat ett verktyg vi kallar för modell för ett stegvist arbetssätt. Det är lite mer övergripande än de andra. Det bygger på en förståelse om att komplexa och sammansatta problem kräver ett stegvist arbetssätt. Ett arbetssätt med reflektion, med dialog, där man tar små steg framåt. Man kan backa ibland och fortsätta arbetet återigen framåt. Det här innehåller 7 steg och varje av de steget innehåller hjälpfrågor för att man ska kunna ta sig framåt i det här. Så det är ett lite mer övergripande verktyg. Sen har vi också några snabbare verktyg, bland annat kommunicera för hela Sverige. Det är inte några enkla riktlinjer för hur vi kan, kanske lite normkritiskt, närma oss hur vi kommunicerar våra landsbygder och städer för den delen i både text och bild. Hur vi till exempel speglar hela geografin på våra webbplatser och så vidare. Så ja, men en liten enkel kom ihåg som jag tror ändå kan ge en del aha-upplevelser. 2 andra snabba sätt är ju landsbygdsbarometern och slipa dina geografiska glasögon. Det är 2 verktyg som kan vara egentligen en utgångspunkt för en diskussion, dialog om landsbygdsfrågornas närvaro i en organisation. I vägledningen pratar vi om att det finns mycket att lära av andra. Vad är nyttan med att lära av andra och varför ska vi lägga tid på det? Ja, men framförallt för att det är inspirerande och snabbt. Det är ju liksom ett effektivt sätt att snabbt se hur andra gör och löser sina problem. Och vi vet ju att det här sker idag och sker på många olika sätt. Vi lär oss inom organisationer, vi lär oss mellan samma typer av organisationer och vi lär oss också mellan olika typer av organisationer. Och det finns ju fungerande forum för lärande idag. Vi har ju till exempel ett landsbygdsutvecklare för kommuner, regioner och länsstyrelser i Sverige. Vi har landsbygdsnätverket inte minst. Regionerna samverkar och lär av varandra inom ramen för Reglab och så vidare. Och det där är bra och det fungerar mycket, mycket väl i många fall. Jag skulle också vilja slå ett slag för att vi vidgar perspektiven i vårt lärande, tar in lite nya influenser och så vidare. Och dessutom kanske fundera på om vi kan systematisera lärandet som idag ofta är ganska personberoende, att man gör det utifrån kanske vad man har tid med eller vad de kontakter man har och så vidare. Att ha ett lite mer systematiskt tänk helt enkelt. Vilken glädje kan en kommun, region eller myndighet ha av den här vägledningen? Hur är den tänkt att användas? Jag hoppas ju såklart att man kan ha stor glädje av den. Den samlar ju väldigt många kunskaper. Det är en snabb väg in till mycket kunskap från många olika källor. Och det finns de här övergripande perspektiven, kontexten, de stora dragen. Men vägledningen innehåller ju också många konkreta tips och inte minst olika typer av faktarutor.
Och det kan ju vara lite banalt att tycka att ja, men faktarutor, är det så mycket att ha dem? Ja, men jag tror det. Och från det här avsnittet så finns till exempel en faktaruta där vi länkar vidare till fem andra ställen där man kan lära mer. Och ett sånt jag vill slå ett slag för är ju Tillväxtverkets arbete med utvecklingsguiden, där vi samlar konkreta verktyg och arbetssätt som kommuner och regioner jobbar med runt om i landet. Så det är en snabb väg till lärande där. En annan sån källa till kunskap vi länkar till handlar om så får vi servicearbetet att fungera. Där har vi också Tillväxtverket summerat ganska många års arbete med servicefrågor och kokat ner det till viktiga lärdomar som andra kan ta del av ganska enkelt. Så ja, det finns mycket tips, så använd det gärna. Linnea, hur jobbar ni i Örnsköldsviks kommun för att landsbygdsarbetet ska gå på tvärs genom hela kommunens arbete? Precis som landsbygdsarbetet bygger på att vi behöver skapa tillit och dialog med medborgare, så tänker vi lite grann att vi behöver jobba på samma sätt även internt i våra organisationer. Vi behöver hitta strukturer och processer som stärker varandra och skapa gemensamma långsiktiga mål. Och där också vara transparent med de utmaningarna vi ser, så att vi kan jobba tillsammans. Och då tror vi att vi kommer längre och att det blir mer naturligt att samverka och kroka arm. Camilla, ni har jobbat med demokratifrågan och medborgardialoger kopplat till landsbygd. Vill du berätta mer om det? I arbetet med att stärka den lokala demokratin och utveckla metoder för medborgardialog har det tydligt framkommit att vi på flera plan redan jobbar strategiskt med medborgardialog. Och här har vi landsbygdssäkringen som är ett klockrent exempel. Och genom att vi lyfter blicken och kan börja titta på det mesta utvecklingsarbete som ett demokratiarbete, så ser vi också att det här stärker demokratin och hållbarheten i det kommunala arbetet. Och att samverkan, det blir en knutpunkt för att lyfta arbetet, och det ger också en ytterligare dimension. Linnea, ni har utvärderat den modellen ni har om landsbygdssäkring. Vill du berätta mer om det? Vi har ju haft en modell för landsbygdssäkring under ett antal år, och vi valde helt enkelt att utvärdera den för att se hur den här processen upplevdes och hur vi skulle kunna göra för att förändra och förbättra den. Och det är ju viktigt att våga utvärdera sitt arbete och se om man kan hitta nya vägar fram. Och vi hade ingen aning riktigt vart den här utvärderingen skulle leda oss, utan vi tänkte att vi får se helt enkelt vad processen leder oss. Och det är vi jättetacksamma för idag, för vi har dragit ganska stora lärdomar av det, och vi har också kunnat hitta nya vägar fram. Och just nu så håller vi på att utveckla den här modellen tillsammans med utvecklingsarbetet som sker med demokratiarbetet. Och det känns jättespännande att se vart vi kommer landa med den här processen. Och som sagt, vi är inte färdiga än, men det känns som att vi är på rätt väg. Linnea, du vill dela med dig av ett tips från vägledningens kapitel 5. Vad är det för tips? Jag tycker att vidga perspektiven är en väldigt bra sak att tänka på. För perspektivinsamling är ju lite grann det vi har pratat om, både kring demokratiarbetet och landsbygdssäkring. Och det är viktigt att skapa sig den här bredare kunskapen och få in de här perspektiven för att man ska kunna våga göra förändringsarbete. Det skapar ju en trygghet i organisationen. Och vi behöver också få perspektiven från de som verkligen berörs av det. Det här är den fjärde och sista delen av 4 filmer om vägledningen för livskraftiga landsbygder. Och i alla avsnitt har vi låtit en av våra gäster dela med sig av ett tips. Claes, har du något tips som du vill dela med dig av? Ja, men absolut. Det är självklart svårt att välja bara ett tips, men om jag ska göra det så väljer jag tips nummer 19, belys bilderna. Jag gillar själv bilder och titta på bilder, och i vägledningen lyfter vi lite kort att ett enkelt sätt att göra det på är att titta först på vad bilderna föreställer. I andra hand på hur man framställer motiven i bilderna. Och för det tredje då, vilka budskap det här signalerar. Och det är ganska intressant. Jag tror det ger många aha-upplevelser att fundera lite grann på hur man egentligen skildrar landsbygder i bild. Och det är fritt fram där att titta på bilder på den egna organisationens webbplats eller i en dagstidning eller vad det nu kan handla om. Men ja, men lite avkopplande, men jag tror också att det ger vissa insikter. Så nummer 19 blir mitt tips. Tack Claes, Linnea och Camilla. Vi vill avslutningsvis uppmana er att använda vägledningen, våga testa. Och återkoppla gärna till oss på Tillväxtverket hur arbetet går och om ni har förslag på utveckling.
Att stärka landsbygder och skapa nytta för hela Sverige, det är ett tillsammansarbete. Det är ett arbete som vi gör tillsammans och där alla nivåer av offentliga aktörer är viktiga. Tack för att du har tittat!